All right. Amen. Välkomna hit till Kul på jul, där vi idag ska på typ en liten minitripp, tänkte vi. Man kunde rösta igår på min Instagram, Amil Lae, vart vi skulle ta vägen. Massor att rösta på cruisingen i Falun. Så vad fan, vi drar väl dit. Och i samband med det tänkte vi så här, vi ska svänga förbi webbshoppen och kolla om det har kommit in några ordrar nu idag eller något igår, som är på vägen upp dit, så vi kan leverera dem personligen. Det vore fett roligt. Linus är med, vi ska hämta Alex, våra cyklar är med. Vi ska... dricka lite öl. Och ha jävligt kul. Kul på jul! Är du med till Falun? Är du med till Falun? Jävlar vad den höfläkta! Hejsan, det var Adam. Du är 16:30, skulle det funka? Det skulle det. Skulle vi komma till Lidl eller? Perfekt. Då vill du... Kommer ni många eller? Kommer jag veta vem som är födelsedagsbarnet? Perfekt. Hej. Vi var förbi Lukas som jobbar på webbshoppen. Det fanns 5 ordrar idag. Så Lukas drog en random och den är ungefär 10 mil härifrån. Så att vi ska dra och lämna den. Det är en kill. Vi ringde beställaren, för det var en vuxen dam. Vi tänkte, det kan ju vara de som beställer också, så man vill ringa och kolla. Men då är det hennes son som fyller 11, så vi bara, smack, perfekt. Så det är klart att han ska få beställningen direkt av oss. Så slänger vi med lite extra grejer också. Så att vi ska börja med det, sen ska vi vidare upp mot Falun. Och så, ja. Och det är hans födelsedag idag? Imorgon. Imorgon? Yes. Alltså det är ju klockrent. Det är riktigt. Men du kan ju tänka dig, om man är ett riktigt dunderfan. Ja. Då jag kommer det bara så. Du behöver nog inte ens vara ett dunderfan. Nej, men du kan ju tänka dig. Han... Jag hoppas han blir glad. Ja. Vi ska träffa dem om en timme typ. Nu kör vi. Ja. Avgasröret ligger emot kofångaren. Och det blir katastrof, kolla. Vi kände hur... Oj! Oh! Vi kände hur det luktade. Håll den till original, de sa. Ser ni här? Har smältit bort helt. Och här, smältit bort. Det är jätteskitig på ryggen. Ingenting. Men nu har vi tagit bort den inre plasten. Men nu är det lugnt. Nu kan vi rulla vidare. Jag har svängt hela vägen. Jag blev alltid nervös precis innan. Kolla här, där har vi en ape. Han ser glad. Tjena! Tjena! Tja! Tja! Är du ren oss? Det kan vi då. Tja! Är det bra? Mm. Hej! Tjena! Du fyller år imorgon, eller hur? Mm. Det stämmer, va? Vet du vad vi har här i? Nej. En present till dig. Mm. För att vi hade vägarna förbi här. Så vi har med oss en sån här. Vill du ha en sån? Mm. Vi har med oss olika storlekar, så du får kolla vilket som passar bäst. Mm. Lite större. Lite större. Vi kör en större då. Fan, har den växer. Ja, exakt. Den måste ju gå och ha ett tag. Den här kanske är lite bättre. Den här ser det bra ut. Mm. Vill du prova den eller? Mm. Det är det. Solbrillor. Mm. Måste man ha. Det är mitt i sommar. Snygg. Vill du ha en signatur här? Mm. Fixar vi den. Ska jag bakom den lite. Så. Det var väl en bra present, eller hur? Den ska med oss. Vi är på väg till Falun nu. Så. Mm. Alex först får ta en bild på oss. Ja. Perfekt. Undrar om vi har några stickers. Det kan vara... Där då? Ja, vi ska bara köpa något och fika här. Sen ska vi rulla vidare till Falun. Så vi klipper dit. Kommer till Falun. In på andra ölen, hes som fan. Det här är ju sjukt. Man behöver inte spela full, till... rösten är helt gone alltså. Vi ska till riktigt tung sådär. Bara förkyld. Ja, massa dagar nu för fan, rösten är helt borta. Har jobbat. Wow! Oh, shit. Gå en timme. Ja, vill jag ju kira skurre. Kira skurre. Men vänta, 8 minuter bil står det. Jag är i Falun och ska cykla ner till stan 13 minuter för hela vägen till torget.
14 vart den är nere. Alltså, det är 13 minuter. Ja. Det är 36 med Hedmans jävla utväxling. Då tar jag den om det är så jävla dryg utväxling. Uh-huh. Alltså kolla Alex packning. Kolla, vänta, vi måste jämföra. Är det Linus KPH? Kan vi jämföra min Alex? Här är min packning. Kalsonger, barkorts, kul på julhoodie. Ja. I'm ready. Och här är min. Bam. Okej. Okay. Let's check out crib. Welcome to my crib. My name is YouTube fame. Gullapujul. Gullapujul. We will see. Det står inget nummer så. Wrong house. Är det? Vi kanske har den bredvid. Kanske har den där. Nej, den passar fan inte. Nej, men då har vi väl den här. Det är den. Okej. Okay. Welcome to my crib. Kan du ta med? This is my house. Kolla. Åh nej. Fyra sovrum. Tre kök. Ett middagsbord. Har de så här gratis? Terrass, kolla. Har de gått? Nej, det var inte. Är den box? Ja, den var på. Hej, kaffebryggare. Hej, kaffebryggare. Köpa några billis, rosta lite bröd. Kan hänga med här. Altanen. Bam, 4 kvadrat altan, bänk, du kan sitta här nere. Med grannbänk, där. Så det här bor jag. Så här bor Kula på Kula. Väskorna är fullpackade, vi är fullpackade, jag är fullpackad. Ja, du stängde också. Linus är fullpackad. Ja, vi ska ta ner på stan och käka, vi har det så jävla gött. Vi är lediga fast vi ändå jobbar lite med YouTube, det blir perfekt. Käk av en följare som ska bjuda oss. Fett kung han är. Han kommer du få shoutout. Han kommer få shoutout här. Gratis glaje. Sen blir det cruising. Vi ska dricka lite öl. För att vi är gamla. Så vi får göra det. Är du under 18, drick absolut inte öl. Sen ska vi bara chilla och ha det fett nice. Vi ska nattbada. Det blir fett nice. Vi ses snart. Jag heter grillbuffé. För det är en följare som har hört av sig till Adam. Och ville bjuda oss på det här. Så han bjöd ju oss på egen ficka, inte på företagsbekostnad. Så shoutout till honom. Han är en riktig jävla kung alltså. Ja, verkligen. Mm. När du är i Västerås, då bjuder jag på kök. Bam. Gott. What up? Åh, herregud. Jag är så jäkla mätt som man kan bli. Hes som man kan bli. Dricker öl som man bara kan. Ja, okej, okay. Uppdatering här. Vi typ har varit där en timme max. Alex har punka och vi har ringt 5 taxibolag. Det är ingen som kan köra oss med 3 cyklar. Så nu har vi beställt 2 taxibilar. En med cyklar i och en för oss. Och min röst är snart helt borta. En gång till. Min röst är snart helt borta. Vi har beslutat. Men vi får ju blogga när vi hoppar in i bilen. Ja, men vi bloggar ju nu för fan. Här är raggen går. Det är ingen mer taxi nu inte. Nu åker vi med. Nu åker vi med, vad heter det? Kevin heter jag. Nu åker vi med Kevin. Han som styrde käk tidigare, han är här igen. Han är våran kung nu för tiden. Hoppa fram, jag får inte plats. Nej, lugna dig. Nice rising. Och jävla bra fokus det blev. Nu glider vi ner på stan. Nu missar du någonting här. Dina polare, de hänger med kul på jul. Jag vet inte var du tog vägen. Skitbra, tack. Är det bra? Ja, det var bra. Samma. Du är glad god. Ja, har du. Prenumerera på kul på jul. Där har ni. Tjena. Åh, kolla! Kolla! Kolla!
Vad ska vi åka? M3a! Med 600 hjulet! Då börjar vi dags att runda av den här dagen. Klockan är typ 1:30 på natten. Så vi klipper till morgondagen. Ska ni få se hur trött vi är då? Jaha, då var det morgon. Klockan är typ 10. Vi håller på att städa vårt crib, vår stuga. Ska ju rent golvet lite. Vi tog in cyklarna i natt för att de inte skulle bli stulna. Och sen ska vi laga Alex BMX. Så blir det lite film från betongparken. Sen tror jag att vi ska vidare till Avesta. Linus, ja. Ja, vi hamnar där vi hamnar. Ett tips till er som tycker sånt här är kul och tänker så här, ja men tänk om han är i min stad och jag inte vet något. Följ med på Snapchat. Jag har lagt upp säkert 30 stories. Adam, kul, pa, jul. Nu städar vi. Barn. Dag 2, Falun. Vi är på väg till en cykelbutik. Och ska köpa cykelslang. Så vi promenerar nu. Får se om vi hittar. Så det Alex sa, det var att vi ska käka lite och... det är helt fel beskrivning. Jobbigt liv att man måste leta pant. Då kan jag fan ge bort mina pengar. Jag är inte rik om ni tror det. Får inte fel uppfattning. Men vissa behöver mer än andra. Det är bara ett fint hjärta. Kan komma förbi. Här någonstans är det. Tror halvgivan gick för varvräknaren. Trots att motorn var uppe i varv och ingen tändning. Great. In this heat. Så fort det är varvräknaren som dör så är det alltså 99,9 av 100 alltid halvgivaren. Det har hänt en enda gång sedan jag köpte den här. Och som sagt, varvräknaren bara... Då vet man, den här kontakten var äcklig. Vi har en ny med oss ifall att vi måste byta den så att... Men nu verkar det lira. Det har bara hänt, nu har vi kört 27 mil. Mm. Och det hände inte först nu, så vi kör bara. Det är för varmt, vi kan inte stå här alltså. Let's go! Dricka och badplats. Let's go! Nu dog han igen. På impulsgivare, vevaxgivare, halvgivare, vad ni vill. Den som mäter nere på svänghjulet sitter bak på växellådan. Det är att det är död varvräknare. Så när du kör på starten så borde den hoppa och röra sig lite. Nu är det slut på det roliga. Alltså tjocktröja är 31 grader. Nice. Och badshorts. Men det här nya meckar outfit. Nu ska vi se, jag lovar att jag såg ett kabelbrott någonstans. Där har vi ett. Där har vi ett. Oh my god. Men det där är bara höljen än så länge. Det är så jävla trött. Kör kabeln igenom här först. Kolla, det är varmt. Ja. Nu.
Ja. Jävlar sjukt det är. Jävlar. Vi ska bada nu, vi ska... det är dags för oss att njuta nu. Vi har vloggat dygnet runt i typ 48 timmar. Här är vattnet. Ni ska få se oss hoppa i, sen är vloggen slut. De vill ha mer så här lifestyle. Alltså det här är ju inte bara rent kul på jul, utan det är lite mer allt vad vi gör. Vi träffar följare, vi åker runt i Sverige. De vill ha mer sånt. Lämna en like. Men inte jag, kommentera vart du bor. Vi borde åka nästa gång. Det blev typ 40 mil idag. Det är lagom tycker jag. Kommentera ett schysst badställe. Där har vi, schyssta badställen, och vi kommer. Pizza gillar vi också. Ja, pizza. Vi ses, hej!